Jag börjar bli extra hårig på magen. Det blir man ju. Men jag vet inte om man alltså, ser, men det är fel. Det här var jag när jag föddes. Nu är jag så blåen. Ja, men visst börjar jag bli lite funel. Sara är gravid, sommaren 2021. Sara är gravid och sur, sommaren 2021. Hon är så sur och ledsen och ångrar sig. Sara har gråtit lite och sen så la hon sig i vattenbrynet och blev glad. Nu ska hon sova. Sätta in kateter till exempel för att man inte kan kissa, men och det är det viktigaste man måste göra efter. Hur går man där? Jag ser det som prickigt nattlinne. Och du är helt stressad med bebisen.